Välkommen till Roblox, då så spelar vi Piggy. Verkar ganska likt typ Granny, eller? Vad är det? Vi ska bli göra en gris istället. Shop, det är ingen shop, jag trycker på play. 2.35 kvar, what? Okej, vi spanar in direkt ett spel. Coolt alltså! Okej, nu ska vi se. Är låst? Och vad här? En skiftnyckel. Vad kan jag göra med en skiftig nyckel då? Missing. Baby grease. Baby grease är missing. Ja, en nyckel. Okej, man kan bara ha ett föremål i händerna. Samtidigt. Eller samtidigt. Åt gången. Kan gömma oss kanske. Kan vi gömma oss? Vi kan inte gömma oss! Vi kan bara krypa. Krypa som små bebisgrisar. Det här är en till nyckel. Jag måste luska ut vilken nyckel som går vart till för det första. Vad är det här? Generator. Vi behöver ett kugghjul. Vart är den grisen då? Den läskiga grisen! En hammare, okej. Ganska likt Granny det här, det måste jag säga. Ah! Där är grisen! Ah! Ah! Är det en spelare som är grisen eller? Ah! Jag ska grida uppåt. Hej då! Hej då grisen! Grisen kan inte röra sig uppåt. Hammare, okej. Okej! Jag ska gå ner och hämta hammaren. Jag behöver inte den här nyckeln, jag vet inte ens var den går något. Nej! Va? Men varför kan man inte hoppa över räcken och allt? Min dumma gris. Grisen, den är puckad! Jag får vara glad för det. Batteri. Men där var ju nyckeln. Vart var hammaren? Var det någon som snodde den? Var det någon som snodde hammaren och lämnade en gul nyckel? Jag tror min fan att det var det. Det var ju väldigt oturligt. För jag hade tänkt att hugga brädan. Men vad gör du, kokogrisen? Alltså, är det en spelare eller är det AI? Datorstyrt alltså. Det verkar som att det är datorstyrt för den har ju hakat upp sig lite. Dumma, dumma grisen! Dumma, dumma grisen! Men jag skojar bara, du är ingen dum gris. Du är jättegod och rar och snäll och god. Jag vill bara pussa dig med. Hej då! Hej då! Hur kom du dit? What? Alltså den där grisen, den är riktigt grisig. Grisiga grisen. What? Men vadå? Tog spelet slut? Okej. Spelet tog slut. Jag antar att någon måste vara grisen. Låt mig få vara grisen, snälla någon. Jag bönar och ber. Kom igen nu. Låt mig få grisen så ska jag jaga de här coolingarna. Susia, Gaisopro, Tsukisi, Piki, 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 Glover och Twix. Kom igen nu, får vi se. Ta-ta-ta, intermission, färdigt! Ta hus då. Vi har redan varit på station. Snälla, ta huset! Vi var ju redan på station! Uckosmuckorna. Aj, okej. Okay. Kom igen nu, ta mig till spelet. Okej, pity voting. Player plus bot. Jag vet inte om player. Kan ingen välja player då? Det är jag som har avgörande voten här. Jaha, då väljer ju spelet såklart. Ja, jag är grisen! Wow, jag blev grisen. Det är ingen som vill vara grisen kanske. Hello, is anyone there at the station? Är det någon som är där? Attention, a monster is in the station! Go to the garage now! Okej, monster på stationen. Spring till garaget. Okej, vad säger jag? Use your traps to stun players. Touch players to catch them. Use your traps. Okej. You can crawl. Okay. The player will get a head start. In the meantime, look around and look for help. Okay. Men hur länge ska de ha en head start då? Släpp ut mig! Jag är grisen! Åh!
Oha, det är en... Ah, ta den. Okej, datorn. Datorn är gris och jag är en spelare är gris. Okej, jag fattar. Cool. Aha, så vi kan inte komma ut. Hej, hör du? Kom hit, ska ta det, din lilla fysis. Jag lägger den. Ha? Sådär. Ha? Nu kan du inte komma ut, lilla pejk. Nu kan du inte komma ut. Ha? Kom igen då. Nej, jag kunde komma ut. Vilken smarting. Jag slog sönder den första spelaren och jag känner mig så grym. Vad är det för grisig låt? Åh, oh, där är någon. Då ska jag plocka. Jag ska plocka dig! Nej. Hörru, spring inte från mig. Du skulle bara våga. Jag ska nog länge falla här. Grymt. Ha ha ha, la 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 la. Jag är en gris som luktar fis. Na. Jag är en liten grisfis. Men nu har jag bara två fällor kvar. Sluta slösa dem. Vart är ni era ljuslingar? Kom hitåt. Vart är ni? Jag måste hitta alla förbenade ljuslingar. De bara gömmer sig. Hur länge ska den här grismusiken spelas? Men släpp ut mig! Släpp förbi mig! Varför kan jag inte? Men hallå? Men kan jag komma förbi här eller? Jag kan inte komma förbi en dörr. Det var det mest puckade jag varit med om. Öppna dörr! Var det game over? Aha, har vi fångat alla spelare? Okej. Eller stack de härifrån, eller? Va? Vad menar du med game over? What? Vad är det som händer? Vad är det som händer? Är det inga spelare kvar, eller? Men varför spelar jag fortfarande om det är game over? Jag har jag inte. Det här var ju väldigt puckat. Hallå! Är det någon hemma? Grisen i halvan! Men alltså, det här är ju... What? Okej, jag hoppar in ett nytt spel helt enkelt. Det var ju crash boom bang på det förra, tydligen. Öppna dörren! Ta mig till grisen som luktar fisen. Nej, där kommer grisen. Akta dig för grisen. Den kommer och oinkar på dig. Släpp mig grisen. Och jaga någon annan grisen. Nej, den kommer att ta mig. Spring. Var ska jag gå? Snälla rädda mig. Jag går uppåt. Jag går upp. Bad försvinner från grisen. Uh-oh. Nej! Hur var den så snabb? What? Ja, hejdå. Nej! Dog jag? Alltså din lilla gris, du luktar fis. Men nej, det här får räcka. Tjena!